Jag tror att han är ledsen för att vi stoppar honom. Jag tror att han är ledsen för att vi stoppar honom. Manu har fått sitt för Selinda stolte. Manu har fått sitt för Selinda stolte. Jag tror att han är ledsen för att vi stoppar honom. Jag tror att han är ledsen för att vi stoppar honom. Jag tror att han är ledsen för att vi stoppar honom. Jag tror att han är ledsen för att vi stoppar honom. Jag tror att han är ledsen för att vi stoppar honom. Jag tror att han är ledsen för att vi stoppar honom. Jag tror att han är ledsen för att vi stoppar honom. Jag tror att han är ledsen för att vi stoppar honom. Manu har fått sitt för Selinda stolte. Jag tror att han är ledsen för att vi stoppar honom. Manu har fått sitt för Selinda stolte. Jag tror att han är ledsen för att vi stoppar honom. Jag tror att han är ledsen för att vi stoppar honom. Jag tror att han är ledsen för att vi stoppar honom.